Idag så håller vi på och spelar in Gröna Lunds nya reklamfilm för säsongen 2015. Och eftersom vi har en ny attraktion som heter House of Nightmares så är det tema skräck på olika fronter. Men just nu så håller man på och förskräckar till helt enkelt. En av Parks and Resorts och Gröna Lunds ägare, Mattias Banker. Så han får sin riktiga omgång här. Det ska bli kul. Ja, men vi har ju årets nyhet i House of Nightmares. Ett helt nytt spökhus som är bara sjukt. Och vi ska försöka göra en reklamfilm som speglar i alla fall lite av vad det är, hur det kommer kännas att vara inne där. Och då ska jag vara zombie. Resultatet ska bli en lite mer uppfläkt hand där skelettet tittar fram lite. Och till det använder man lite latex, lite bomull, lite vax. Benpiporna är tops som man använder. Så man har själva bara plastbiten kvar. Jag har gett en lacknafta. Och ättiksprit. Men det har inte hjälpt. Så nu får den smaka på värmepickan istället. På action ska ni fylla upp det här hålet så fort som möjligt utan att tappa zombie-karaktär liksom. Gå långsamt. Det här är en gammal Mattel-docka från 2000 som vi har hittat på SVT:s rekvisitalager. Det är en liten Frankenstein-docka här. Det är fel kropp till den. Det var någon som hade satt fast det här huvudet på en annan kropp. Och så tog jag bort huvudet och såg en bunt med sladd som jag började koppla ihop och ge lite ström. Och så började den leva. Och så har vi skickat in den på smink. Och här är resultatet. Nu är vi i skogen. Det är sista scenen som vi tar på dagen. Men det är första scenen i filmen. Så det är en bit när tjejen springer genom skogen och är jagad av en motorsågsman. Varsågod och börja! Tack! Ja, det blir läskigt. Det blir väldigt fint med all rök och det blir läskigt. Ja, nu sitter vi alltså i Graden här för Gunnar Lunds reklamfilm. Och vi sätter alltså känslan på själva filmen, färgerna. Hur det kommer se ut sen när ni ser den på tv. Och vi har väl bestämt oss för att det här är ju ingen jättemysig och härlig film. Så att vi kommer jobba med en ganska kall känsla på filmen. Men ändå att vi får fram fina färger och hudtonerna. Mycket jobb för så få sekunder, men det blir bra. Här ser vi hur det såg ut när vi spelade in. Den greenscreenen är bakom våran vägg. Och här hur det ser ut efteråt när vi har lagt in vårt Gröna Lund. Zombie-apokalyps Gröna Lund. Här har vi gjort 3D-animerade spindlar som kryper ut från fläktrumman. Så de är alltså helt gjorda i datorn. Och så här såg det ut på inspelningen. Inget att bli rädd för. Och dockan, den kunde faktiskt blinka på riktigt. Men den ville inte göra det när vi ville. Så att det blinket har vi också gjort i efterhand och även hur de tittar åt sidan. Men om ni kanske lägger märke till det så rör hon lite på munnen. Och det är inget som vi har lagt på efterhand utan det gjorde hon på riktigt under inspelningen så att något läskigt är det med den.